Det var en gång en liten stad där alla kände varandra. I staden var alla snälla och hjälpsamma. Här fanns många vänner och få problem. Det var en fin liten stad. Men det fanns en sak som bekymrade stadens invånare. Molly McMurdo bodde här. Molly McMurdo var en hängiven mördare. Hon älskade att mörda. Molly McMurdo mördar alla som kommer i hennes väg. Jag ska mörda dig! Nu blir det mord! Nej, snälla! Mörda mig inte! Jag älskar att mörda! Ja, du ser. Där mördade hon ännu ett mordoffer. Typiskt Molly McMurdo. Men en dag när Molly McMurdo var ute och letade efter nya mordoffer kom polisen och tog henne. Nu var det dags för Molly McMurdo att få sitt straff. Molly McMurdo, äntligen hittar jag dig. Nu åker du med mig till finkan. Polisen placerade Molly McMurdo i en cell. Här fick hon sitta och vänta på sin dom. I den idylliska lilla staden hade man väldigt stränga straff. Kriminalpolitiken var inspirerad av Gamla testamentet. Öga för öga och tand för tand. För Molly McMurdo väntade straffskalans hårdaste straff. Dödsstraffet. Stadens befolkning hade samlats för att bevittna den offentliga avrättningen. Nu var det dags för Molly McMurdo att få sitt straff. Äntligen skulle rättvisa skipas. Och sen plötsligt... Tjopp! Bilan hade fallit och Molly McMurdo var död. Glädjen visste inga gränser i den lilla staden.